Lasse Haugen, hur är känslan inför premiären? Det känns bra. Jag har fått kommit in i dygnrytmen och justerat in lite, så det känns väldigt bra. Hur har ni i Norge laddat upp nu den senaste veckan? Vi har varit i Seoul där vi har spelat träningsmatch mot Schweiz, och sen har vi varit här några dagar i OS-landsbyn, så det är väl hyfsat likt som resterande lag. Du känner ju en del av de svenska spelarna från SHL. Hur känns det att möta dem här? Det känns ju kul. Vet ju att det är jäkligt många bra hockeyspelare, så det, men det är kul. Det är kul att kunna uppleva något sånt här samman, som är speciellt av grabbarna i Färjestad, så det, vi får ta med några stories hem till Karlstad sen. Är det någon du tänker att du får se upp extra med? Ja, det är Sverige, det är många bra spelare. Det är ju Skellefteå och kedjan, det är Dick som kan fixa lite extra, och det är en 20 hockeyspelare som kan avgöra en match till sin fördel, så det är bara super för alla, helt enkelt. I många andra vintersporter, framförallt i skidorna, så är det ju väldigt stor konkurrens mellan Sverige och Norge. Tycker du att det är någon skillnad att möta just ett nordiskt grannland gentemot hur det är att möta andra lag? Ja, det är ju en lite extra rivalitet, kan man säga, men också vänskap utanom, där du kan prata lite och skämta. Men det är klart det blir något extra när man känner till så många från tidigare också. Så lite extra känslor blir det ju absolut. Vi har pratat med Espen Knutsen. Han tror inte att Norge vinner. Vad säger du om det? Jag skulle säga att det är en rätt... Jag tror inte det är så många som tror på oss i morgon, men jag kan lova att det är någon 20 norska hockeyspelare som tror på det i alla fall. Så, men det är klart, vi är en underdog, det vet vi, men vi har absolut chansen. Vi har gjort det förr, så det... Gillar ni den stämpeln, underdog? Ja, alltså, men det är klart, man skulle ju kunna vara ett världens bästa och vara jäkligt kul och gått in som en favorit någon gång, men tyvärr så är inte det realiteten med norsk hockey, så vi krigar på med de medel vi har, och sen försöker vi samtidigt rekrytera och inspirera så många andra unga norska som ska komma efter oss. Att det inte är några NHL-spelare i den här turneringen, vad tror du att det betyder för Norges del? Vi har inte så många där borta, så det är synd att missa våra två grabbar där borta, men samtidigt så är det ju många andra lag som missar en hel del riktigt, riktigt bra hockeyspelare, så det är klart det kan vara en liten fördel åt oss, men samtidigt så är det ju inga dåliga spelare de har ersatts med, så det är toppspelare i Europa. Vi har inte allt för många av de toppspelarna, men vi är ett lag som har spelat tillsammans i många, många år, som känner varandra väl och som känner systemet, så vi ska använda det till vår fördel.